Hej på er och välkomna till en bullet journal video. Nu är det dags att göra uppslagen för juni månad och ni ska givetvis få hänga med på det här. Jag kände verkligen att den här gången när jag satt och gjorde de här sidorna att det var så välbehövligt. För att jag har varit i en liten dipp. Jag vet inte, det känns bara som att allt står stilla och jag får lite panik på det typ. Och känner då att jag blir lite vilse på grund av allting. Liksom det känns, ja det är väl ändå rätt förståeligt liksom. Jag vill bara att allt ska gå tillbaka till vanligt, men det är egentligen bara att gilla läget. Men ja, det har tagit på mig nu på de senaste veckorna faktiskt. I början så var det liksom inga problem för mig så, men nu känner jag att det varit lite jobbigt faktiskt. Så därför så var det så himla skönt att få sätta sig ner och rita. Det är verkligen som en terapistund. Så jag har liksom fått rita, lyssna på podcasts. Och nej, det var jättemysigt och välbehövligt för mig. Bara få lite egen tid. För juni månad så valde jag att göra ett riktigt sommartema med citroner. Jag älskar ju alltså att ha typ cola med citron. Eller typ Red Bull och citron. Alltså uff. Vad gott det är. Och jag är skitnöjd med hur de här spreadsen blev faktiskt. Detta är nog en av mina absoluta favoritmånader jag har gjort. För att jag gjorde inte så många fel. Alltså jag menar, det är någonting med mig och siffror. Jag är skitdålig på matte. Så alltid när det här siffror är inblandat i någonting så går mina ögon i kors. För jag förstår inte. Och just så måste jag säga att ljuset är lite halvdant. Det går lite in och ut. Vad säger man? Solen går lite in och ut i moln. Men jag hoppas att det är okej. Ja, för det är liksom standard att jag råkar göra något fel med siffror och så här under mina spreads. Men denna gången gick det ändå rätt bra faktiskt. Jag gjorde inga fel vad jag vet. Men det är också sånt som man märker efterhand. När man får kommentarer. Man bara, ups, sorry. Gonna fix that. Nej, men jag tycker att vi tar och sätter igång. Så kan vi små prata lite. Under tidens gång helt enkelt. Om vad som sker i mitt liv, tänkte jag säga. Så på framsidan så gjorde jag en sån här, alltså jag vet inte vad det kallas, men jag säger en diamantform. Jag vet inte, vad är det för formens? Men där i så skrev jag June. Och som ni vet, jag blandar alltid engelska och svenska. Och sen så ritar jag då lite olika citroner från lite olika vinklar. Och det här temat var faktiskt väldigt lätt att rita. Det går skitfort att göra med citronerna. Men det ser ändå otroligt välgjort ut, tycker jag. Och jag får alltid så mycket frågor om vilka pennor jag använder. För att jag använder ju pennor som är en vanlig tipp på ena sidan och en brush tip eller brush pen på den andra sidan. Och jag har från två olika märken och det är Crayola Signature och Tombow. Och de blöder liksom inte igenom pappret. Sen så min bullet journal har lite tjockare sidor. Så jag har inte riktigt haft så mycket problem med att det blöder igenom. Och efter varje bullet journal video jag gör så får jag alltid frågan om vart min bok kommer ifrån. Och den är från Archer and Olive. Jag är skitnöjd med den. Men på vänstra sidan så skrev jag Here Comes the Sun. Vilket är från en The Beatles låt. Och så ser den som gul ram runt så att det hänger ihop lite. Jag är faktiskt svinnöjd med hur texten blev. Det är lite krångligt att göra kalligrafi när man filmar för att stativet står så himla dumt i vägen. För min monthly overview så gjorde jag på det här sättet ett rutsystem eller vad man ska säga. De vita rutorna är 6x6 prickar. Och sen så skrev jag dagarna över. Jag älskar verkligen det här uppslaget. Jag tycker att det är så nödvändigt för mig i alla fall att kunna planera vad som sker framöver. Så på den här sidan behöver jag skriva in lite grejer. Min syster tar studenten den 5. Jag är så taggad på det. Jag har alltså den bästa studentpresenten som jag fick henne. Jag är så taggad på hennes reaktion. Här ritar jag även citroner helt enkelt, lite olika nyanser. Det gör ju liksom att det blir lite livligare när man blandar nyanser. Folk kommer säkert kommentera att de lite mörkare ser ut som apelsiner, men då får du göra det. Jag bryr mig inte, det är fint och gott vilket som, vare sig det är citroner eller apelsiner. Jag måste poängtera att mina sidor har inte jag kommit på själv, utan jag tar jättemycket inspiration från andra på Pinterest, Google och så vidare. Så att jag tar ingen cred för det jag gör. Så att ni vet det. Så don't come at me. Det här gör jag bara för att det är kul och så här. Jag tar ingen cred. Jag är ingen artist eller någonting.
Sen nästa uppslag är mood tracker och habit trackers. Och för mood trackern så ritade jag 3 stycken, vad säger man, klyftor av apelsin slash citron. Lite knepigt var det liksom att få de här delarna lika stora, men vem bryr sig, en citron eller apelsin är väl inte symmetrisk. Och vad jag kom på nu, så jag säger det, att jag ritar aldrig in siffrorna, ser jag nu. Men det löser jag i efterhand. Det är precis det jag säger. Alltid är det något med siffrorna som blir fel för mig. För mina habit trackers så använde jag en mall som jag köpte på Etsy. Verkligen att rekommendera, Etsy har så mycket nice stationery för bullet journaling. Så då gjorde jag såna här runda cirklar för den här månaden. Och jag skrev inte i siffrorna här, det var faktiskt medvetet. För att jag kände att de är redan så små cirklarna och då vill jag inte fylla i med siffran. För att då blir det bara en svart blob till slut. Så att det syns ju inte lika tydligt när man fyller i med färg sen. Så att jag har ju inga problem med att det inte är några siffror. Jag ser ju vilken dag det är ändå. Men skitnöjd med de här. Jag tycker att de blir väldigt stilrena och fräscha. Och ja, jag tycker att det är skitkul sen att få fylla i de här. För att de här klyftorna exempelvis på mood trackers, de kommer ju få massa olika färger och sådär. Nu håller vi tummarna på att det bara kommer vara positivt. Men ja, skitkul i alla fall. Till min weekly spread. Och så som jag har gjort nu på de senaste månaderna, så har jag gjort att jag på ett uppslag får plats med 2 stycken veckor. Just för att mitt schema inte är så späckat just nu på grund av allt som sker i världen. Och denna gången testade jag att göra ett nytt system för en weekly spread. Och jag får se vad jag tycker om det. Men jag tycker faktiskt att det blev väldigt fint i alla fall. Och denna gången gjorde inte jag en notesbox, eller vad man ska säga. För att jag har inte så mycket notes just nu, men tidigare månader har jag verkligen uppskattat den lilla boxen. För där kan jag skriva saker som jag ska göra, men jag inte vet exakt vilken dag jag ska göra det än. Som jag nämnde så har jag varit i en liten dipp på det senaste. Just de 2 senaste veckorna har varit lite extra, men sen så har det varit lite tidigare också, lite längre bak om man ska säga. Jag tog ju upp min ridning igen för typ lite mer 2 månader sen kanske. Och det var någonting som verkligen hjälpte med mitt välmående, att få komma till stallet. Jag hade så saknat det, så att jag var överlycklig att få börja rida igen. Så jag hjälpte till att rida en tjejs häst. Men han gjorde illa ryggen för ett litet tag sen, så att nu har inte jag kunnat rida på typ, ja, närmare 2 månader. Ja, jag vet inte exakt. Och det har verkligen tagit på mig, för att jag mådde så bra att få komma till stallet. Så det var någonting jag tyckte var väldigt jobbigt. Men nu har jag påbörjat att leta efter en ny medryttarhäst. Så igår var jag och träffade en superduper söt pony. Han var verkligen en raket, ska jag säga er. Så vi får se vad det blir med det. Jag ska dit någon mer gång och känna på honom, hoppa lite, se hur han är. Men han är ju verkligen ett charmtroll och en karaktär, vilket är så kul. Så jag ser fram emot att komma igång med ridningen. Och ja, jag ville ju så gärna göra stallvloggar och sånt där, men det tog ju lite paus där för att jag hade ingen att rida på ett tag. Men jag är verkligen så nöjd över hur den här månaden blev. Alltså att det är så mycket färg, det gör mig verkligen så glad. Och ja, jag tror att jag behövde ett riktigt, alltså, färguppslag, eller vad säger man, en färgstark månad. Just på grund av att det har varit lite grått i mitt huvud på det senaste. Mina månader är väl ändå rätt färgglada överlag, men gult kändes rätt denna månaden. Jag har ju sina ups and downs, och det är någonting man får acceptera och, alltså, deal with, eller vad man ska säga, på liksom det sättet som gör att det känns bäst för en själv. Så det är liksom inget så specifikt som har hänt mig liksom, utan det enda är liksom att jag känner att världen är i en paus som jag inte gillar, och ridningen tog en paus. För som jag sa så gjorde det verkligen att jag mådde så bra att få komma till stället. Det här var i alla fall min bullshörna video för juni månad. Jag hoppas att ni tyckte den var kul. Men nu blinkar mitt batteri rött, så I better get going. Jag hoppas i alla fall att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Ta i så fall och tryck tummen upp, så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!